Jag äger min domän, min drömmare. Hans hår ser lite ut, eller om man kollar på honom bakom honom, ser det lite ut som en dropp. Fan vad bra. Hallå där och välkomna tillbaka till en ny video. Idag så ska vi reagera på lite rap, lite ortenrap. Z-E, eller C, eller vad fan han kallar sig. Och Nigma, Superstar. Jag börjar snusa. Så nu drar jag mig en snusjävel. Ja, ni får gärna kalla mig för tjej, eller om det här är någon slags tjejsnus. Jag kan inte så mycket av snus, men det smakar lakrits och jag gillar lakrits. Och så ska jag ta med en Furkjör. Sådär. Och en cup calf. Sådär. Då är vi på gång. Jag trodde det var söndag idag, men det är måndag tydligen. Men det är inte så jävla noga. Åh, fy fan vad gött. Vad jag kan om hiphop då, och rap. Jo, det är så här att jag lyssnar egentligen bara på sån musik faktiskt. Det kanske ni inte trodde. Men det är väl det jag lyssnar på. Jag lyssnar på allt möjligt, men jag lyssnar inte på rock. Jag lyssnar inte på country, och jag lyssnar inte på dansband. Och jag lyssnar inte på pop, nästan aldrig. Okej. Så det är mest hiphop och rap då, vet du. Och jag älskar Z.E. Jag tycker han är så jävla grym. Men det finns vissa saker jag stöver på det med, men vi kör igång tycker jag. Sätter på mig ett par lurar. Produkten är bättre då batterielektet, vi ökar procenten. Pass på semester, vi släpper biljetten. Mitt namn är arresten och käften i rätten. Alltså... Den här musikvideon utspelar sig alltså i en tingsrätt, eller någon slags domstol. Och jag hörde att tydligen så de som sitter här är riktiga advokater. Det är alltså inga skådespelare eller statister, utan det är riktiga advokater som jobbar på en advokatbyrå. Jag vet inte riktigt vad man ska tycka och tänka om det. Jag vet inte vart svenska rättssystemet är på väg någonstans. Musiken är ju skön som helst, men budskapet är helt fucked up. Käften, hänger med kretsen, jag pissar på resten. Okej, slakta biten är bekväm. Jag knullar Shonos för han vet att hon är fan. Jag äger min domän, modernare än modern. Jag henne var som... jag äger min domän, modernare än modern. Han är så jävla skön, han har sån här... Alltså många skulle nog kalla det för nödrim, men... När han gör det så blir det inte... Det blir inte dåligt, det låter bara gött. Och det låter roligt. Han har någon sån jävla egen stil som får det att flyta och låta kul och gött samtidigt. Hon krävs shit, hon sprutade fontän. Inte hobby, det jobb, representerar mitt block. Stora brott vi begått, kammat i stora belopp. Samma som ger mig streams, samma som ger mig hat. De sätter på låter, bro, vänta, chilla, spola tillbaks. De vill veta vilken gang jag håller. Revansch om du hjälper min brolle. Nya kallar allt revolver, har för mycket cash min ålder. Köper ny på armenrollen, månkläden tar hand om stormen. Gunnen, den gör ljud, här vi följer inga fucking... Allt det här är så töntigt, när de sitter hela tiden så här emot kameran. Hur många gang, jag har så mycket guns. Oj. Det är så jävla töntigt. Kan bli vad jag än vill bli. Motherfucking superstar. Ingen har min stil. Mitt finger till polisen. Queen Ida pasta beef. Är det hon som är Nigma eller vadå? Det är ju jävligt coolt. Det är väldigt sällan man ser bra, alltså tjejer som kan rappa bra. Sitta här på toppen, man kan bara titta ner. De vill hellre se mig locked up än att se min pappa. Det här är för familjen plats innan splitta kakan. Inget här kan fucka med mig. Vi gör det som det är ingenting. Cirkel av bossar, pussy går mot oss, blir krossad. Det här livet det kostar varje dag, det är en risk att torska. Har svårt att bli impad, svårt, du kan bli fimpad. Skjuter utan att blinka. Har svårt för att bli impad, skjuter utan att blinka. Vad fan sa han? Svårt att bli impad, svårt, du kan bli fimpad. Skjuter utan att blinka, bjuder upp, vi kan linka sen. Har svårt att bli impad, du kan bli fimpad. Skjuter utan att blinka. Det är fan vad rör, han är så jävla rörig. Och ser så jävla rolig ut också, kolla den frisyren. Vänta, kolla han som sitter och ringer där i bakgrunden då.
Undrar vem det var som ringde. Jag får plötsligt klicka genom fel, du kan bli skickad. Den här delen av stan är skitsad. Det är skits. Brottlöna, jaga mig föda. Du vill ta det jag förtjänar. Alltså den där bilden när han sitter på här. Den här bilden såg jag innan jävla Aftonbladet eller bra. Och jag trodde det var taget ur en riktig rättegång. Så jag var tvungen att klicka på den. Och då, det var då jag hittade det här och läste det här om de här advokaterna. Och jag fick en chock för så jag trodde att det hade ballat ur helt och hållet i den här jävla domstolen. Det du tjänar om året är det jag tjänar på lördag. Bing, ögonen är röda. Bing, fansen är berörda. Kolla, biten jag mörda. Kolla. Behöver inte smöra. Kolla, rimmen är sköna. Slaktare. Independent, vi har klarat oss själva. Jag har stått på mina egna sens. Jag var typ 11. Jag ska hämta massa. Fan vad gött. Den där kör vi igen. Slaktare. Independent, vi har klarat oss själva. Jag har stått på mina egna sens. Jag var typ 11. Jag ska hämta massa pengar till mina föräldrar. Yeah. Intalade mitt inre att inget ska ändras. Josef, hör du mig? Kan bli vad jag än vill bli. Motherfucking superstar. Ingen har min stil. Mitt en finger till poliset. Queen Ida pasta bil. Fan vad bra. När man sitter här på toppen man kan bara titta ner. De vill hellre se mig lagd upp än att se mig pop up. Det här är för familjen plats. Sina splitta kaka. Varför gör de inte mer? Alltså varför finns det inte mer brudar som rappar för? Och det finns säkert. Men varför höjs de inte upp? Den här låten blir så jävla mycket bättre med henne på refrängen. Inget kan fucka med mig. Vi gör det som det är ingenting. Jag har en massa kulor och en bag med gas. Jag passar rätt till bröderna. Jag har en massa huvudvärk och grisarna. Rolex Date Just hade han på armen. Cirkulera hörnorna. En sån som Anis Don Demina har, om ni undrar. Jag är lite intresserad av klockor, det är därför jag vet det. Eller jag vet inte vad han har på armen förresten. Jag tror det är en Datejust, men jag har inte kollat upp det. Jag har inte kollat på den här videon när han köper den, men det ser ut som det. På långt håll. Ni får gärna bekräfta om det är en Datejust han har. Om inte annat så tar jag tillbaka det, jag har ingen aning. Men det ser ut som en Datejust. Och han har det på sin arm i alla fall, för det är han jag ser nu. Hans hår ser lite ut, eller om man kollar på han bakifrån här nu, ser det lite ut som en broccoli. Ja, där var den klar. Vad ska jag säga om det här då? Dyngskön låt. På riktigt, jag tyckte den var asbra. Jag tycker det är sorgligt att alla de här svenska rapparna måste ha såna sorgliga texter bara. Men det är det som är trendigt nu. Det är modernt att vara kriminell. Det är trendigt att vara kriminell. Och det är trendigt att rappa om och skjuta och sälja droger och sådär. Men jag är jävligt trött på det. Och jag hoppas att det kommer någonting nytt. Den här låten som han släppte, positiv, inte negativ. Den är ju så jävla skön. Och man blir glad och man blir på så här bra humör. Jag tycker han ska göra mer sån musik. För att... då är han komplett. Ja, alltså jag tycker Z.E. är väl antagligen. Jag tycker han är typ bäst i Sverige. Eller han gör bäst låtar om man säger. Som är sköna att lyssna på länge. Einar är bättre på att rappa. Men han det känns inte som att han lägger ner så mycket krut på låtarna. Det känns som att Einar bara vill spotta ut låt efter låt efter låt efter låt. Låt efter låt efter låt efter låt. Och det blir inte så här. Det känns som... Z.E. han filar lite mer på låtarna och då blir resultatet mycket bättre i slutet. Så är det. Hårt arbete slår talang när talang inte jobbar hårt. Det var väl allt för the days. Ni får prenumerera på kanalen, tumma upp klippet, kommentera vad ni tycker, kommentera om ni håller med mig eller kommentera någonting helt annat. Så får ni ha det så jävla bra till nästa video. Hej då! Everybody asked me how I know. I smiled at them and said she told me so. Everybody asked me how I know. I smiled at them and said she told me so. Everybody, everybody, everybody.